Ja, det är en riktigt jävla hårdrocksväder här. Shit. Jävlar. Ska vi se. Vilket väder alltså. Fy fan vad det regnar. Jag som tyckte det asregnade förut idag. Ingenting mot det här alltså. Och åska. Fy fan. Ja. Passar att se skräckfilm nu. Jajamensan. Shit, jag ska se. Långt bort den här, glömde bort hur man ska räkna. Shit alltså. Ja, jag tycker synd om de som är ute.